Efter 2 underbara dagar lämnar vi nu Fatbomak bakom oss. Med minnen som vi bär med oss vidare. Nu väntar Vildmarksvägen, Stekenjokk och färden mot Ankarede. En resa fylld av storslagna vyer. Följ med oss, för det här är ni inte missa. Nu kör vi! Ja, nu har vi parkerat vid Stekenjokksplatån har vi gjort. Ja. Och det brukar bara vara ett pitstop här för oss och en sån här japansk fotostopp då. Men det är många bilar här nu. Ja, det är säkert en 30-40 bilar här på parkeringen då. Och här ser det vyerna bakom, va? Det är jättevackert. Men det mesta man kan uppleva här egentligen är ju bilvägarna man kör här då. Då ser man ju mest då, helt klart. Stoppet här då, det är samma vyer heter, men mycket vackert är det. Snö där och allting. Och om man ändå kunde nå snö nu. Ja, rulla sig där uppe i snön, ja. Vi var här cirka 10 år sedan senast och detta är nog 4:e gången vi tar den här vägen, tror jag. 2011 började vi åka upp och så var vi uppe varje år här, några års tid. Och vi såg en ställe där borta vi hade på bekanta från Tranås då, som vi lärde känna på ett fiskekamp då. De brukar åka hit till Stekenjokk och fiska i 3-4 veckor på semestrarna då, men de är pensionärer idag. Och där har de stängt av med stora stenar och lite bommar lite här och var. Så att jag ser att vi såg en plats där innan Stekenjokk då mot Klimpfjällhållet då. Där stod vi med hobby en gång i tiden och körde ner en sväng där under bron precis där ån passerar under vägen då. En stor hög med stenar där nu. Ja. Ja, så det går inte heller att köra ner där längre. Så det är mycket sånt här de har ju förhindrat husbilar då. Men bommen är så stor så att det här området måste ju skyddas på något sätt. Så har de den här stora platån här istället då. Jag vet inte hur länge den har funnits den här stora platån här. Jag vet faktiskt inte det. Jag tror inte det fanns någon riktig platå här då för 10 år sedan. Jag är inte 100 på det. Men ni som vet kan ju skriva det i kommentarerna. När kom den här stora platån här som är framför oss här nu? Jo, jag tror det faktiskt att den fanns. Ja, men fanns den då när vi var här med hobby? Varför hittade vi ingen plats? Jag har svaga minnen av det. Vi var tvungna att ställa oss i en grusväg bara. Det stod bilar överallt på små parkeringsfickor och allt det här kommer jag ihåg. Men det var inte lika mycket bilar då för 10-15 år sedan. Nej, det var det inte. Ja. Men vi tar lite promenad runt omkring här kanske bara och filmat så mycket här. Jag vet inte, det ser likadant ut och det är väldigt vackert är det ju. Det är det, ja. 876 meter över havet tror jag att det är. Jag har inte helt 100 på det, men det är en siffra som ligger i bakhuvudet någonstans. Och vi drar vidare härifrån till Ankarede. Det är också ett litet ställe lite längre neråt då. Mot Gäddede-hållet då. Jag vet inte hur långt det är härifrån dit. Det kan vara 3-4 mil någonting. Och där hoppas vi att vi får el. El, ja. Men jag tror inte det. Nej, jag har inte 100 på det heller. Fatbobacka hade ingen el och det hade vi behövt faktiskt för sin skull. De hade det i varje fall. En gång i tiden, men, ja. Inte nu. Nej, det var ju plastpåsar på dem. Och vi säger så här. Det lär ju dröja innan vi kommer hit igen, för så här fint väder kommer vi aldrig ha här igen. Jo, kanske. Var inte negativ. Jag tror att vi har sån tur med vädret. Sist vi var här så var vi var här en vecka. Vi stod i Fatbomacken där och satt i bilen och spelade Fia med knuff och Yatzy. I 3 dagar och det bara ösregnade. Det kom en skur en gång i timmen och det var storm och det var 8 plusgrader och nätterna var det nollan. Ja. Ja. Men då fanns inga bromsar i alla fall. Nej. Det har vi gott om nu i alla fall. Ja. Vi får se hur resan fortsätter här nu. Men kul har det varit i alla fall. Ja.
Vi kör vidare till Ankarede. Dream I heard a warning saying leave the rest, take only what you need. So keep on singing to those who listen, 'cause you can make it on your own. Time goes slowly, the world gets lonely when you got no one. Kraschband i denna. God dag från Ankarede. God dag, god dag. Här står vi med el. Den stolpe som är mellan oss där bak, va? Den funkade precis så där på el. Ja. Vi stod där igår och slogs där ute med bromsarna och det här och stoppade i kontakten där och så fick jag ordning på den att on då på säkringen då. Gick vi in i bilen och gick kanske 30 sekunder så small det i stolpen då. Så vi bytte. Så vi bytte dit bort då. Jag testade, vad är det för fel på den? Jag testade med en hårtork då, det finns ström här, va? Men så fort jag satte i bilens kontakt och ingenting var igång i bilen. Bara laddningen då. Ja, sen kom det ju en annan bil. Ja, Ett par tjejer i. Och De bytte där gick ju i början. Jajamensan. Men sen så gick den också. De fick låna en utav oss. Ja, de fick våran stolpe där borta. Det var 2 platser på våran, va? Så att de drog en förlängningssladd dit då. Så att här finns det 6 stycken elplatser då, och den där bakom 2 stycken, den är kaputt kan man säga. Och vi tog en runda här igår, gjorde vi. Vi var här för 10 år sedan ungefär och då skulle vi renovera lite grann här och bygga upp den här platsen lite bättre då, va. Man kan ju säga att den har förfallit lite grann. Mm. Vi var inne i duscharna där service kollade igår och vi har filmat det där inne. Alltså, utan det är 3 duschar på herrarnas, 3 duschar på damernas, 2 stycken är ur funktion. Det finns en som fungerar i båda duscharna då och det kostar 10 kronor för någon minut där med varmvatten då. 10 kronor kostade. Och sen vet jag inte om de har toatömning här, men det sa de att de hade, va? Men det var en kod dit och det fick jag inte igår så att jag får fråga efter den idag då så att jag får en toatömning åtminstone. Men vi går runt här i alla fall. Det är ett väldigt vackert ställe är det. Ja, det är det. Ja, väldigt lugnt är det. De har museum här och café och sånt har de och väldigt mysig trädgård där inne med kåtor och kyrka och sånt där och fint vattendrag och sånt i Ankarede då. Så det kommer att stå här ändå. Men man kan stå gratis här också. Vi betalar 300 kronor per dygn nu, per natt då med AC då och det är ett måste. Det är 30 grader just nu. Hade inte haft AC så hade inte elen funkat här så hade vi åkt igår direkt. Ja. Tagit någon annan camping kanske lite längre ner här då. Men nu fick vi el här för 300 spänn per dygn och jag tror att det är gratis att stå här för vi stod här för 10 år sedan då hade vi inte el och då stod vi gratis. Men vi hade ändå soptunna och sånt där och duschar fick man betala extra för då så man hade ju lite service ändå. Men koden till toatömningen fick man ute då. Så är det. Så att vi har sett massa värnar och husbär stå här utan el då de betalar ingenting då. Men de använder den service som de kan använda. Så man kan säga 300 spänn för el är vad vi betalar egentligen. Ja. Och det är det värt. Bromsarna är inte farten nu då. Nej, vi har sprayat oss lite. De biter igenom den här t-shirten med, vet du. Vi har ju flera bölder på ryggen båda två. Vi har ju inte en sväng här igår, vet du. Herregud vad de var på. Det kanske är för varmt för dem. Nej, det är det inte. De kan inte orka inte flyga, det blir för kallt. I skugga flyger de inte, men i solen flyger de. Ja, men vi vandrar vidare lite grann här. Och där står en skylt, Ankarede. Neta, vad står det på samiska? Jag vet inte. Oankerenjeruve någonting. Varför ska vara så krångliga ord? Vet att det heter Ankarede på båda språken egentligen. Ja, vi går in här i området. Måttet. Trivsel genom hänsyn. Välkommen till Ankarede, den här skylten där uppe. Ja, Det såg du inte jag heller först. Nej. Och här har du lilla byn då.
Och vi har kyrkan längst fram där då. Så man kan gå in i den också. Och där har vi ett litet café då. Där. Som alltid funnits där när vi har varit här. Men det är andra ägare nu för 10 år sedan. Det är det. Men vi tar lite en promenad här ner och tittar lite på vad som finns i den där byn. Då har vi fram till kyrkan här nu. Ska vi gå in eller? Jag vet inte om det är öppet. Vi kollar, det står en lapp på dörren i alla fall. Om det är öppet där inne så går vi in en sväng bara. En snabbis. Ja, kyrkan var tyvärr stängt här så att... Men vi har sett en kyrka i Fatbomacke så att det är ungefär samma. Ja. Ja, inget att göra åt. Här finns ju en massa stugor och sånt här då. Va? Jag vet inte om de är piratägda eller till uthyrning då. Va? Men vi har sett en massa fiskare här de förra åren då som har hyrt här och bott här med sina fiskespön och grejer. Så att jag tror att man kan hyra dem här. Jag tror det. Jag har inte riktigt 100 på det. Men det är jättefina kåkar här, sådana små. Ligger precis vid vattnet då. Ja, här inne i vattnet då. Kolla hur klart vattnet är då. Vackert. Och där finns en fara där borta. Jag vet inte vad heter det där när man har höjt nivån. Heter det spegeldamm och byggt en sån här damm där. Så att nivån här i ån är högre än i Stora Blåsjön. Flera meter högre är det. Så det rinner bara över kanten. När vi har sett det, vi var där gick en gång för många år sedan. Hade de inte haft den så hade det här vattendraget varit torrt antagligen. Ja. Antagligen. Det är det nog. Så en liten damm då. Där finns en skylt där borta men man kan inte se vad det står på. Men jag tror att det heter spegeldamm. Där finns en varningsskylt då. Så kommer man med kanot eller kajak där så kan det bli ett fall på 3-7 meter någonting. Då har man otur. Ja, nu står vi vid en badbrygga här och det är fint här alltså. Det är riktigt kristallklart vatten och man ser säkert flera meter i vattnet. Och jag ser inga fiskar. Jo, småfisk där. Det här är småfisk men de syns knappt i kameran här, det tror inte jag. Det är riktigt svärm där med små harrar och öringar antagligen. Så är en som fiskar på andra sidan där och det har vi lite broar och sånt också då. Och det är riktigt varmt och gott ute idag. Där är underbart ställe med naturen i alla fall, nära in på. Mycket fina fiskevatten där för den som är intresserad. Ja, de här stugorna är nog till uthyrning för vi har sett det på stugor här nu med flugspön och spinnspön och allting utanför då. Så var ett par killar här som kom och varit och handlat till kaféet där då. Coca-Cola och lite snabbmat. Ja, vad ska vi gå nu någonstans? Vi går bort. Ja, vi går bortåt bakåt dit gör vi. Bakom kyrkan här. Bakom kyrkan får vi gå. Vacker kyrka. Japp. Den ligger jättefint här. Ja, och så har de en begravningsplats här bredvid med där filmar vi inte. Nej. Ta bara en snabb svep så här. Ja, charmigt ligger det faktiskt. Väldigt lugnt och fint. Ja, nu kommer vi till någon by här av något slag. Med massa samekåtor. Det är lugnt och frifullt här också. Så vet jag inte om man kan gå in i dem heller. Ingen aning. Det är en liten informationsskylt då. Det ligger vid Lejarälvens och Ankarälvens utlopp i Stora Blåsjön, Ankared kapellplats, då kyrkstad. Och 1820 anlades en kyrkogård här och ett enklare bönehus på den gamla samlingsplatsen. Det nuvarande kapellet invigdes 1896. Ja, och det är en bild från bröllop 1939, Elsa och Andreas Kristoffersson. Och ingen vet hur länge samerna har varit i Ankared, det samiska Onkerenjärve. Men platsen med sitt strategiska läge där vatten rinner ihop på mycket gamla anor och samisk samlings- och begravningsplats. Enligt muntlig tradition fanns det en begravningsplats här långt innan nybyggarna kom till Frostviken vid mitten av 1700-talet. Så det är ganska gammalt det här också. Ja, det finns lite... Hur många kåtor finns det här? 25-30 stycken minst. Och så här finns sådana här på stycken också. Jättefina. De är fascinerande tycker jag. Ja, precis. Man fick i alla fall huka så man gick in och den dörren då. Ja. Den är 1,20 hög ungefär den dörren. Hänglås på allihopa här nästan, vet du. Men där har vi en som är öppen. Där har vi en som är öppen. Där kan vi titta in i alla fall. Resten av hänglås. Vi går ner och kollar lite grann där. Och det ser likadan ut som den i Fatbomacke. Eller Fatbomack heter det ju. Ja, just det. Så var det. Vi går in där och kollar lite. Hoppas ljuset räcker bara. Så man ser något också. Ja. Ja, lite. Ja, här sover de på
renfäll. Litet eldstad i mitten här som ni ser. En madrass har de här, det är fusk. Så har de en säck med ved här då. Diskmedel, tändvätska, grönsåpa, grillkol. En tomburk långkar hade de där också. Och en liten kaffekittel där. Ja. Så här kunde man bo. Man kan nog bo här på vintern också fast det är kanske 30-40 minus. Det går nog om man har eld hela natten. Det gör det. Här är mer kåtor. Japp. Och där framme är det ett museum. Där har vi ett museum. Vi går in och kikar på museet lite gör vi. Ja, det är här man betalar avgifter då för ställplatsen och nu fanns ingen här men kanske kommer dyker upp någon snart. Hur gör det? Ja, lite gamla fotografier på väggarna här. Samekulturen. Där har de tofflor, sametofflor. Min morsa hade någon sån hemma vet jag. Undrar vart den har tagit vägen någonstans. Här har massa kåsor och grytor. Det är sån här kåsa där uppe. Lite sameslöjd. Jättefina grejer. Här är det, har de samekläder. Japp. Hoppas inte det reflekterar för mycket bara, men det är ganska mörkt här inne. Det ser ganska bra här gör man ju. De är nog inte till salu, det är nog utställning bara. Nej. Där har vi en kudde. Ja, en kudde med rena på. Häftigt. Här är också sameslöjd då, den brukar inte vara så billig tyvärr. Men de har ju, måste ju livnära sig på något. Ja, den kostar 2050 den kåsan och hur stor den är. Och där har en liten kåsa för 1500, en sån liten. Den är lite mer än 8 cm kanske. Men de syns att de är handgjorda. Ja, det är de. Och här har du ljushållare då. De är renhorn där nere. Allihopa de här kostar 450 styck då. Fina är de. Ja. Passar det en timra stuga i fjällen? Gör det? Ja. Vid kassan då så har man lite andra varianter av armband, halsband, allt möjligt. Ligger mellan 300 och 400 kronor styck ungefär. Fina grejer är det. Mycket hantverk. Nu ska jag swisha här också. Det är här man swishar ställplatsen. Så jag får swisha en natt till då. Det är fint fiskevatten här. Ja, och där borta har jag fiskat. Kom ihåg på den sidan där. Där har jag stått på den kanten. Fiskat i rännan där. Jag kommer inte ihåg om det var öring eller harr jag fick här. En fisk som vi tog och så fick jag en lite mindre längre upp, en öring och den var inte mer än 10 cm så den fick simma vidare. Då fick jag en sån här på några hektar här så den tog vi. Du stod ute på den udden också. Ja, där stod vi också på den udden. Ja, precis. Och den här lilla ån rinner ut här. Här var det jättefint fiskevatten i alla fall och här går en bro över då, som vi såg här. Så vi stått på den udden där och fiskat. Och det är jättelätt att fiska här är det. Lättfiskat är det i alla fall. Ja. Det finns alltid plats att stå på. Och den här bron, den går till en ö. Så den här ån som vi är på nu, den är tvådelad. Det finns ju vatten bakom där också. Där. Så att det finns mycket ställen här. Så jag vet inte riktigt hur djupt det var i mitten. Vi kan kolla. Vi går till andra sidan här. Ja, där borta har vi Stora Blåsjön då och jag tror man ser kanten på den här spegeldamm hette det va. Den svarta randen där borta, där har man en kant då. Det är nivåskillnad då. Släpper de på ibland när det är för mycket vatten där uppe och sen bromsar de lite grann då när vattnet börjar tryta den här älven här då. Ja, jag tittar här nu, det är ganska djupt här. Det är cirka en meter vatten här och det rinner på ganska bra häråt. Och på den udden där fick jag någon harr eller öring i den här rännan jag kastade. Kommer inte ihåg vad det var för sort bara, men det var god i alla fall, kom ihåg. Ja, nu är man på sin gamla brottsplats här. Åh, gud vad läckert vattnet är. Det är läckert alltså. Det är riktigt fint. På den udden där stod vi. Åh. Det är så fridfullt det här. Man hör bara porlet från den här bäcken. Eller ån. Det finns vandringsleder här med. Ja, och den längsta är 25 kilometer bort. Ja. Raukasjön. Det är bara att traska. Närmsta är 4. Lejarfallet då. Ska vi gå till Raukasjön nu eller? Nej. Bara 5 mil. Jag fiskade här med den gången va, men det var lite väl
Lågt vatten här. Men vad vackert det är. Ja, det är riktigt vackert här. Sverige är vackert alltså. Ja. Och det är lite sjö här som ligger innan Stora Blåsjön och den här ån då. Och där borta kommer ju en liten fors ner då, där borta. Och tyst är det. Ja, precis. Mer vandringsliv åt detta hållet. Blomhöjden, 37 kilometer. Ska vi börja traska detta? Nej, jag vet inte om jag orkar. Med foppatofflor och träskor. Nej, jag tror inte det. Och ingen vatten med oss, men klart vatten finns överallt. Ja. Ja, här kommer bro nummer 2 och den är restaurerad ser jag. Men någonting har de gjort ordning här i alla fall i Ankarede. Och det är bra det. Och den var stabilare va? Jajamensan. Riktigt stabil bro detta. Vi tar kaféet va? Mm. Vi kollar vad de har där inne. Det ska bli kul. Ja, vi tog lite bedövning här. Din kaffe då? Nej. Jag tar en Hugo. Vad heter din? Jasmin. Och det blir i alla fall rätt kön på rätt person. Ja. Jag fick en kvinna och jag fick en mansnamn. Ja, vi hade lite beslutsångest här va? Så att vi tog en dammsugare och en Silvia-kaka. Silverkaka. Silverkaka eller Silvia? Silver. Ja, silverkaka. Ja, kanske det. Och så fick vi en kniv så vi delade. Vi tar hälften var, gör vi. Den som delar väljer sist. Ja, det brukar vara så. Vi testar båda, gör vi. Så. Ja, vi fick en liten lektion om hur bromsarna fungerar också där inne. Ja. De biter inte inomhus. Hon sa där inne att man kan lägga armen framför dem, de biter inte. Men så fort du sticker näsan utanför dörren så hugger de dig i solen. Och de lever bara kortsiktigt, sa hon. De lever bara 2-3 veckor, sen tappar de vingarna och dör ut. Det kommer i omgångar, gör det. Och i augusti finns det inga. Nej. Det är bara några veckor här nu som är bromsaktivt då. Sen är de borta med vinden. Varför ska de vara här just nu när vi är här? Men idag har det tagit någonting nästan. Nej. Helt Nej. tomt. Helt tomt idag. Och igår var det hemskt. Igår, Första dagen. ja. Och första dagen igår, ja. Vi kom hit. Då var det hemskt. Ja, ja. Så räds inte för Norrland. Nej. Vi som åker hit. Om det finns bromsar. I vissa dagar är det mer, i vissa dagar mindre. Ja. Ja. Ja, ja. Varsågod. Hugg. Eller cola. Cola. Ja. Coca-Cola innehåller väl också koffein, va? Jag har inte druckit någon kaffe idag. Tog en sån där vaniljespresso gjorde vi, som jag har köpt. Det tog kaffe här, det var mig för varmt för det är 29,9 grader var den gick ut. På en temperaturmätare. 29,9. Och då var klockan 1:30. Varsågod älskling. Tack. Jag börjar med silverkakan. De är goda. Riktigt fint kafé här. Det är det. Det är det, ja. Men det var lite turistpris, va? Men du har de alla ställen här uppe. Ja, det har de. Ja, de ska också överleva säsongen i kort. Sommarsäsongen. Vi var sugna på räksmörgås igår här, va? Men den kostar 130 spänn styck. Men stora. Ja, ganska stora tekocka var det räcker på sånt där. 130 kronor då. Det kanske ligger där i de priserna. Jag vet inte vad de tog för den i Kungshamn. För många år sedan stod de i Ica Maxi i Torslanda 79 för en sån här halvmåne. En räksmörgås. Räksmörgås är gott. Men här har de nog inte handskalade räkor, tror inte jag. Utan det är nog en lag det ligger i. Det ska vara handskalade räkor. Det får vi i Kungshamnsmögen. Det blir lite baklängesmiddag nu. Ja. Vi äter det här först nu och sen ska vi till bilen och kyla ner oss lite för det är kallt i bilen. Det och ställt AC på 19 grader och det är 26-27 där inne. Det blåser kallt. Skatten är bra. Ja, den kakan var fin. Ja, det var den. Ja. Man blev mätt faktiskt. Ja, precis. Det var lite trevlig pratstund med att på så att bredvid också. Och kul att prata med lite annat folk också. Ja, det har kommit 4 husbilar till lite bort nu så att, men vi har en elplats så att det är lugnt för oss. Nu ska vi till bilen och värma en mat i mikron. Vi har en el här ju så att vi kan värma mikron utan att bränna invertern. Och vi har en fiskgratäng Ja. som vi köpte i Klimpfjäll. Den ska vi äta idag. Vi köpte den igår. Så att den har legat i kylskåp då. Det var djupfryst var det så att nu är det bara upptida. Så nu kör vi i mikron och så äter vi. Japp, nu går till bilen. Ja. God morgon från Ankarede. God morgon, god morgon. 2 nätter har vi stått här nu och nu räcker det, nu åker vi. Första dagen hade vi ju internet här då, men sen igår eftermiddag har vi tagit internet alls. Det var din iPad som funkar ibland. Ja. Telefonen och routern helt döda.
Det finns ingen täckning här. Så vi måste ha lite internet om vi ska kunna arbeta. Så vi åker ifrån. Nu har de varit här och satt upp lappar idag på de här elplatserna då. Det är 3 stolpar här med 2 uttag i varje. 4 av uttagen är ur funktion. Det är bara 2 uttag som fungerar här där vi står då. Så att det är här finns potential på den här platsen. Själva platsen är ju jättefin och så sett med naturen nära där borta va. Men den här grusbanan är inte så vacker att stå på. Och så lite otydliga regler vad det kostar att stå här. Vi betalar 300 per dygn då för el och det tycker vi är överkant då. 150-200 skulle vara mer skäligt eftersom det inte finns någon toatömning, det finns ingen spillvattentömning och servicehuset är så gott som ur funktion alltihop. Soptorna finns ju. Det är sunket. Ja, de skulle bort gjort ordning. Det finns potential att om de gör ordning den här ställplatsen här så får de hit gästerna också. Ja. Själva naturen som vi filmade igår då, där borta vid de stugorna och kyrkbyn och det här är jättevackert ju. Här finns verkligen vyer att se. Ja. Man tar lite promenad här bland träden och grönskan och det här då. Och så ett mysigt café finns också då. Och vi har stått här för 10 år sedan senast och då betalar vi ingenting. Nej. Informationen står på ett häfte som hänger på varje stolpe här att det kostar 150 stå här med husbil och så kostar det 300 mil då. Men vi har alltid stått på parkeringsplatsen där borta har vi stått alltid. Och jag har aldrig betalt något här när vi stått här. Och det stod många bilar kör dit och de betalar nog inte heller. Jag tror inte det. Det är mer som P på Park for Night då, så det finns inga informationsskyltar man kör in på området heller att husbilar kostar pengar då. Så det borde de ju sätta upp en skylt i så fall. För alla utnyttjar ju soptunnorna och de få toaletter som fungerar då. Så är det ju. Men vi har fått lite information om den här servicen där borta så att vi tänkte att vi ska inte filma det men vi går dit och filmar ändå. Det är intressant att veta. Nu har de en jättemysig grillplats då också, ett litet multoa där. Den är ju gratis och det behöver inga koder till eller något sånt där då. Den använder jag alltid för om åren då. Det är en frigolitring där och där sitter man gott och har frisk luft. Ja, inte nu längre tror jag inte. Nej, vi har sett 2 husbilar köra upp där då, på den här lilla grusplan där och tömt sina toakassetter i multoan där då. Sen får man tycka om man tycker att det är okej eller inte va. Vi gör inte det i alla fall. Nej, Jag tycker inte det är okej heller. Vi har sett många sådana här ytterdass här på resans gång. Det står på engelska och tyska och svenska då att man får inte tömma toan för husbil dit då. Så står det, ej latrintömning då. Men här finns ingen skylt så därför tömmer folk antagligen. Men jag tycker inte det är okej i alla fall. Inte jag heller. Nej, men det är bättre att de tömmer det där än här på grusplan i och för sig. Men... Jag vet inte. Nej. Vi går till servicehuset. Och nu har den skylten kommit upp där också. Den var låst igår. En kod fick jag inte. Men du är öppen. Här kan du tömma din latrin. Jag frågade henne igår om de har toatömning här. Nej, sa hon ju. Ja. Ja, inte mycket de kunde. Men det var nog bara för att de hade fått reda på att det var ett par som hade tömt där inne i köket. Ja, precis. Toatömning i campingköket, inte heller så fräscht. Vi går in på herrarnas här om det är öppet. Ja. Jag går inte in på damerna för det är samma sak där. Här har vi duschen då. Här är första duschen ur funktion. Andra duschen out of order ur funktion. Tredje herrduschen ur funktion. Inte en enda av de 3 duscharna fungerar på herrarnas. Annars kostar det 10 kronor för några minuter varvat. Ja, informationen var inte så bra där borta i museet heller då. Det här har också kommit upp nu. Ja, det har kommit upp en lapp till här. Alltså, det finns ingen toatömning här så jag frågar om det. Nej, det finns ingen. Men vi klarar oss med, vi har en kassett som inte är full än och en är helt tom då. Så att vi klarar oss, men vi tömmer den när vi åker. Det ska vi fan med, vi har betalt 600 spänn. Jag kommer inte lapp upp, jag ska läsa upp där. För den lappen har kommit upp igår eller idag. Det var den första. Igår tror jag. Ja, hösten 2025. Hösten 2025 ska servicehuset renoveras. Så snälla ha förståelse att servicehuset sjunger på sista versen. Duscharna är inte att lita på. Testa gärna elstolpar innan du betalar för ställplats. Vi har upplevt hatbrott på grund av servicehusets dåliga skick. Det har varit personer som har skällt ut de som jobbar på museet. Vi har full förståelse att det är frustrerande att allt inte funkar som det ska, men man behöver inte vara otrevlig för det. Kom till oss om det blir något problem så löser vi det. Med vänliga hälsningar museumsvärden Maja Orén. Om inte vårt servicehus duger, välj gärna en annan camping. Ja, vi har haft folk här som har varit
här och jag pratat med dem och de åkt vidare, många. Ja. Att det är helt... Det är Men helt, inte vi. Inte vi. Nej. Nej, för vi behövde Asien och det var det viktigaste. Det var det vi betalade för. Så är det. In här till damernas också, dörren är öppen här då. Det står ur funktion på alla samtliga 3 duschar och ur funktion. Och så silvertejp på då. Myntinkasten då. Sån här silvertejp har jag lagt på här också på kårerna då. Och här är ju campingköket då och det luktar väldigt unket här. Det luktar som en toatömningsstation. Vi fick höra av ett par igår att de gjort rent här. De var här och någon hade tömt sitt latrin här. Toakassetten. Töm inte din latrin här och satt upp en lapp nu. Men det är ju inte ägarnas fel. Nej, det är ju den som kommit hit och tömt latrinet här. Ja. De har trott att detta är latrintömning här i campingköket då. För den andra dörren var låst i 2 dagar. Den lappen har kommit upp nu. Töm inte din latrin här. Ja, men Och de har gjort rent den också. Det var fullt med skit här i. De borde ha satt upp den på engelska också. Ja, jag tycker det. De kan ju inte svenska utlänningar. Inte alla. Ja, och här är det blött och fint. De har fallit gjort rent här, ser jag. Men den unkna doften är kvar här efter latrintömningen lite grann. Så här, det är det vidrigaste vi har sett i alla fall. Eller hört. Vi såg inte det själva med egna ögon, va? Men vi var aldrig här inne första dagen då. Men det var ett par som sa igår att de har tömt toaletten när det låg papper och korvar och allt möjligt kvar i den. Det ser ut som en latrintömning, men det är det inte. Lappen har kommit upp nu i alla fall. Det är på andra sidan huset. Nu är det i alla fall informerat. Nu har det dykt upp 5 husbilar kom på raken här. Och en holländsk plåtis. Ja. Och vi bäddar nytt i bilen gör vi nu. När vi AC här och sådär. Ja. Sen fyller vi på vatten här före eller efter vi har duschat. Vi får se. Så duschar vi här. Sen åker vi vidare mot söderut då. Vi får se var vi hamnar. Men glöm nu inte att hänga med på våra resa. Det är långt kvar på resan. Vi har ungefär 4 veckor hem. Ja. Ungefär. Så vi hinner se en del. Men söderut ska vi i alla fall mot västkusten. Vilka vägar det blir, det får framtiden utvisa. Och ni hänger med. Ja, det gör ni va? Tack.